och välkomna till Sami Sanji. Jag är Sanji, det här är Sami och idag ska vi jaga dinosaurier här på Sankt Hans backa i Lund. Guide till ett spel så får man ju ta och gå igenom lite för grunderna. Ja. Det här är Jurassic World Alive. Alive, just det. Vid en första anblick så ser det ganska likt ut Pokémon Go. Vi har en karta, det är grönt i packorna, det är lite 80-tal på de andra ställena. Istället för Pokéstop så har vi Supply Drops, så vi måste vara lite närmare så vi återkommer till det när vi är vid en sån. Ute på kartan har vi lite dinosaurier som vi ser. Men här är en stor skillnad från Pokémon Go. Man ser dem ganska långt borta. Men man ser inte alla. Så att det är så att man kan liksom gå mot denna här borta. Och på vägen dit så kan det dyka upp andra som vi inte ser. Så där har vi en stor skillnad. Vi har här en inkubator som man kan ta var sjätte timme. Här går det på tid istället för att röra sig. Inne har vi våra dinosaurier. Dinosaurier är förbannat fräckt. Jag tror de flesta barn och vuxna och ännu äldre har någon form av relation med dinosaurier. Fullständigt älskar det. Här inne kan man låsa upp nya dinosaurier och det gör man genom att skaffa dess DNA. Så det får vi ta och visa hur man gör det. Och sen kan man då uppgradera dem genom evolva. Man kan evolva ihop vissa för att göra hybrider. Lite mer avancerat kanske, så vi återkommer till det. Vi har då även sådana här inkubatorer som vi vinner genom PvP. Vi kan då öppna dem så vi ser vad vi får. En 3 timmars. 172 pengar som man använder för att evolva. Pilar som man använder för att samla in DNA. Vi fick 88 DNA till denna irriterande irritatorn. Kommer den. Vi fick till Utharaptor, Rare, 10 Candy. Candy. Nej, det är inte Pokémon. Det är nog. Och sen har vi då lite nyheter. Men vi har ju faktiskt en dinosaurie här, så vi vill ta och fånga den då. Så. Man skjuter sin drönare mot den. Och det gör att är man längre ifrån så kan man fortfarande ta den. Men drönaren får mindre batteri och batteriet styr där hur länge man faktiskt kan kasta pilar på den för att få DNA. Nu är den grön, 8 meter bort. Nice! Vi skickar iväg vår drönare på den här Nunda Sukuis. Ja! Heter hon så? Det är monster i skogen. Det kan vara riktigt dinosaurier. All right. Vi styr drönaren, vi ska träffa i mitten för att få så mycket DNA som möjligt. Batteriet börjar först användas när man har skjutit första. Ska vi checka där, vi har ju tagit god tid på oss. Släpper, pang, pang. Och sen fortsätter man och skjuta, den rör sig. Och så skjuter man. Och ju närmare man kommer, ju mer får man helt enkelt. Max man kan få styr av ens level, jag är level 5. Vad är du för level, Sami? Level 3. Sweet! Vi har spelat ett bra tag, så nu fick vi 86 DNA till vår dinosaurie. Vi kan faktiskt uppgradera det. Nu tar vi av någon annanstans. Den här... 200 meter. 150 meter är max om man inte blir VIP. Då kan man skjuta upp till 200, tror jag det. 150 till 200. Har vi någon som är 150 bort? Nej. Så vi springer vidare. Har vi lite supply drops här borta? Så vi springer bort då. Se om vi kan få lite mer pilar. Man kan maxa 140. Jag vet inte om man kan uttaka det på något sätt. Ja. All right.
Sammy hittar ett kluster på andra hållet viktigt istället med två stycken. Vi har en supply drop här. Vad de är lite random. Här är vad man kan vinna. Lite pengar, lite darts. Darts, pengar, in-game pengar. Och är man VIP så kan man vinna. Jag har aldrig fått sådana här sedlar på en supply drop. Så jag vet inte hur vanligt det är. Men vi snurrar. 23 pengar, 5 darts. 36 pengar, 5. What? Sen kan man alltså se reklam för att få ytterligare ett snurr. Man kan snurra var 15 minut. Jag gillar inte reklam. Men då fångar dinosaurier. Det gillar vi! Så då går vi till samma. Okej, nu råkar det vara så att de här dinosaurierna faktiskt är bakom järnvägen. Så vi kan inte gå dit. Men det behöver man inte detta spelet. Utan tar vi den längst bort. 107 meter. Vi kan se upp till höger att batteriet är lite svagare. Men det är ju lite skillbaserat. Skjuter man bra så får man mer DNA. Ser du samma två som är, Sammy? Ja. Okej, för att jag har varit lite osäker på om man ser samma eller inte. Ja, för en gång jag har sett en ett, vilket du såg inte det. Mm. 75 ändå. Fan, tåget precis bort. 40. Ja. 75, Stegosaurus. Sen hade vi en till här, en Turbosaurus. Den är faktiskt grön, men där är ändå lite mindre batteri. Vi tar det! Ja. Den var stor, den här rackaren. Oh, ja. Oj, miss. Det är extremt skön känsla i att panga, tycker jag i alla fall. En, två, tre. Men det krävs lite övning, och det missar vi helt ju. Captain! Sista! Ah, nice! 70! Sista nu. Och jag fick 52 och jag fick tre stycken träffar i mitten. Vi går bort till nästa. Nu ser vi att här är, vi ser inte mycket på kartan där borta än. Men vi fortsätter längs med parken för det kan ju ändå finnas. Jag kan ta med den i mitt rum nu. Coolt. Vi kan se sen när Sammy skapar ny dinosaurie. Vid nästa supply drop. Vi kommer ner här till den ledsna bebisen som är en supply drop. Eller vi kan låtsas att det är det i alla fall. Så supply drops har ingenting med points of interest att göra som en Pokémon Go, utan de verkar vara lite random vad de är. Men det dök upp en dinosaurie. Som vi inte såg innan. Den spawnar, eller vad man ska säga, här. Och det är också en common, en Stegosaurus. En favorit. Här var det varmt, Sammy. Mm. Vi får gå någonstans lite svalare där du kan skapa lite nya till ditt lag. Ja då. Jag fångar den här rackaren. Ah, vad dåligt att skjuta då. Här fick vi en direct hit. Ah, kom igen, Sanji. 70 blä. Nice! Inga andra. Nej, vi kör vidare, Sammy. Yeah. All right, Sammy hade sett lite fel. Han kunde inte skapa en ny dinosaurie utan han kunde evolva. Så jag börjar med att skapa, som jag sparar till det här. Så kommer Sammy att evolva sen. Och sen är det så att man behöver 4 stycken för att kunna PvP-a. Väl? Ja. Ja. Vilket gör då att Sammy inte kan PvP än. Men vi ser till att hitta en till Sammy så kan han också PvP, så kan vi visa hur det är också. Vi börjar här med att skapa lite nytt. Vi ser här, något collected har vi här nere. Här har vi en Dilophosaurus som är rare. Så vi kan skapa. Man kan läsa lite om det. De jagar med ambush. Ja, yeah. Lite som Sammy, hoppar ur busken så här. Kör den här. Den är ju fett fräck. Har vi också sett i Jurassic Park. Kan vi också se hälsa, hastighet, rustning, skada, kritchans. Och går vi ner nu så kan vi se vilka attacker den har. Och lite så. Vi tar och skapar de sista jag har också. Så vi har gjort det. Så att här är lite olika färger också. Den här är också rare, en Kulasutus igen. Den är mött i PvP, den är bra faktiskt.
Ser ut som en, jag vet inte vad. Den är också mot i PvP. Den var jättebra. Nu ska han också ha Volvo. Ja, jag tänkte att du får visa Volvo. Oj, nu tryckte jag fel. Och sen har vi en krokodil, en caprusutus. Också rare. Sparat riktigt fina fjärrar. Sen vet jag, possible hybrids. Då kunde vi inte se. Kanske kunde vi se dem nu när vi har valvat. Den kan bli en epic hybrid genom att fusa någonting vi kommer in på i en annan episod. Och så skapar vi den sista också som jag tror kommer. Ja, en Dinochirus. Stor och fin. Vänta, en del del. Ja. Jag har 50 för att evolva den. Ja, vi har aldrig fångat den innan, den fick över 50. Tyvärr fick Sammy bara 45. Man får öva mycket på att skjuta, för det är inte helt lätt i början. Så, då hoppar vi över till Sammys skärm för att skapa. Har du satt igång i spelningen? Ja. Bra, då får vi se här, vad är det för någon? Är det en Stegosaurus? Ja, det är en Stegosaurus. Kostade 10 pengar att evolva denna och Sammy har 2009 pengar. Yay. Kostade 150. Det är bra. Snygg animation. Ja, den... Ja, den blir rätt bra. Om du tycker på A, så kan du visa det också. För det här är fint, kanske inte då pröva? Nej, det tar jag verkligen. Nej, och då får du sätta ut den vad den ska vara också. Så kan man se den ut i världen, så kan man ta bilder och till och med filmer, det är skithäftigt. Och man kan göra den större mina. Ja, och grafiken är ju underbar. Så det är också en funktion som är riktigt bra. Nu vet jag inte om jag har fått med ljudet här, jag försöker spela in det, men man vet aldrig min spelning och annat. Det är ju fräckt med ljudeffekter och musik och så. Va? Pippi! Du vet inte det du sa ju! Klart, jag tappar fokus lite, jag gör det ibland. Vi sätter den. Vi sätter den där då. Ja, vid elskåpet så gör vi den större, eller du zoomar. Coolt. Vi kör vidare, vi vill ju hitta en rare också. Sammy, till en bild. Kan du spara, dela, etc. Jag sparar den. Vi tar oss mot bilen, men Sammy upptäckte något på vägen dit. Vad heter den nu? En... Jag kan inte uttala det. Försök. Kurosaurus. Det är faktiskt ny för oss båda. Så vi går och tar den. Nu kan ni se på Sammys skärm att han kan skjuta, men det är långt. Så vi går närmare den, för vi ska ändå till bilen. Shabby? Så gör vi. Yay! Yay! Ganska exakt. Vi tog första supply droppen här faktiskt, så dyker den upp. Så nu Sammy, försök få 50. Eller mer. Eller mer, det är målet. Så du kan få din fjärde. Jag vill också ha den. Också. Blum. Ja, men detta tror jag kommer funka med för många. Vilket... Ja, det är bara kämpa. Jag fick ju mycket prick när det inte var mycket prick. Aj. Hoppas jag kommer få mer än 50. Perfekt! Yay. Och nu lös upp den, så har du löst upp PvP sen också. Så jag kommer någonstans och PvP är! PvP! Yay! Hur mycket PvP är? Skapa! Aj, I can PvP. Nästan som en alligator-krokodil. Ja, efter en alligator heter det. Precis vid bilen så dyker det upp en rare. Men sen att det är en liten sån blå cirkel under den, då är den rare. Och så finns det någon som är epic. Vad är den för färg, Sammy? En lila. Den är gul. Mm. Men raren är lila här, så att det är lite förvirrande. Men färgen ut på kartan, för rare är blå och för epic är gul. Sen finns det legendary också, men de har vi aldrig sett. Jag vet inte om man bara kan få dem genom fusion eller inte. Ja, och som rare så är det lila där då. Precis. Ska vi se om vi kan få...
lite. Här får man 11 från direktträff när det är en rare och på svansen. Oj, oj, oj. Nej, det går inte bra. Yes, direct hit. En till. Tackar. En till. Och sista. Bang. Nice. 51 på Majunda Sukus. Alla blir roliga på skånska. Den har vi inte, så det var ju alldeles fantastiskt. Och sen var han rare här bort också, men 37. Det ska vi inte. Great. 37, nice. Vi tar och volvar lite. Det är ju fräckt, kommer lite så här. Som ett kolaf liksom, jag vet inte. Och där är en till. Och då var den lilla där borta. Nunda Chukus kommer. Nu level 8. Sen har vi Stegosaurus, det kanske vi kan valva två steg. Det är väl 8. Jag har sparat lite den här episoden, men jag har spelat in det länge. Level 9 Stegosaurus, det kanske till och med grunden varit PvP-lag. Jag vet faktiskt inte, får kolla lite på det sen. Jag bara kolla, där är en rear och där är en rear. Oj! Och den lilla, den där lilla bra. Ja, den vi skapade innan. Kolla, en god. Det kan vara så att vi levlar nu också faktiskt. För att det är så här man får exp genom att evolva och skapa nya. Det är rätt bra att veta faktiskt. Fast vad är moddy? Ändra. Du har 8 stycken. Är det 8 man behöver? Nej, du kunde PvP innan. Jag har aldrig behövt PvP innan, så jag vet inte om jag har kunnat. Okej, det har du nog kunnat. Du hade, aha, jag kollade bara där innan. My collection, my team. Ja, där är ju ditt lag. Nej, jag åtta. Du kan PvP. Då hade vi helt fel. Oj, vad mer var jag valde. Oj, nu var det mycket. Allosaurus är en riktigt stor rackare. Man vill bara leka med AR hela dagen på de här faktiskt. Ja, den här hade jag velat att stå. Den var som max. Och sen har vi Lithronax. Supercool. Ja, den var väldigt cool. Och så kommer han. Åh, nu är vi snart level 6. Ska vi bli level 6 på Raptorn eller? Här är väl mångas favorit, Raptorn. Supercool. Köksscenen i första filmen. Mumma. Superläskigt. Pum, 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 pum. Level up, level 6. Nu kan vi ha 16 i max per dart och vår inkubator level också. Och vi får one time offer! 50 kronor, jag har lagt 20 kronor på spelet. Kör vi om Raptorn här, ser hur högt vi kan få den. Den går nu också in i laget. Vad det här spelet. När man går ut och appen nu in igen så är det lite buggigt. Så jag ska bland Pokémon Go. Ja, men det har blivit bättre Pokémon Go faktiskt. För er som kommer hit till kanalen och detta är första ni ser, så sysslar vi normalt sett med Pokémon Go-vloggar. Vi försöker att pröva andra AR-spel också för att det är kul. Så vi kommer ju självklart att följa Harry Potter när det kommer till exempel. Det ska komma i sommar. Ja, det ska vara i sommar. Men jag har inte mer info än så. Det var alles. Vi kör vidare. Level 6. Grattis, Angie! Hallå? Ja. Ja. Grattis! I bilen dyker den upp. En epic. Så vet den är gul här under. Det är en Tyrannosaurus Rex. Jag har fått rätt mycket incubators. Jag har ändå inte löst upp den. 113 och 150. Så det här kan bli vår första T-Rex. Pressen är enorm. Sammy filmar. Nej, jag missar! Wow, nu rullar bilen. Oj. 40. Det går det. Vi kan låsa upp den. Vi gör det sen när vi PvP:ar runt i bilen. Yeah. Woho! Första epic i första episoden. Så, T-Rex time. Sen var det tänkt att vi skulle köra lite PvP. Jag ska förklara vad man gör. Sen var det tänkt att Sammy skulle PvP om hans telefon dog. Så vi får göra det sen. Vi börjar med att kollekta vår sån här 6 timmars inkubator. Nu är level 6, så nu är denna också level 6. Yay! Yeah.
Spännande att se vad vi får här. 3 cash, 20 darts, 10 EU-placé-palus. 6 stycken. Det var inte roligt. Nu kommer den. Vår första. Epic. Tyrannosaurus Rex. Som man då kan hybrida till exempel till denna. Som är legendary Indominus Rex. Men då behöver vi level 15 Tyrannosaurus Rex och en till. Här kommer den. Vi måste leka med AR, det är därför vi är vid det här området. Den går direkt in i laget. 30% kritchans har den. Oj, den går in på level 11 direkt. Wow. Vi ser vad den har för attacker. Den är anti-armor är den. Så det är bra. Vi prövar AR. Den kommer bli så stor, tror jag. Ska vi köta ut den här borta? Ja. Jag vill bara bli den. Gör det då, Tommy. Längre. Längre. Du får nästan springa dit då. Shit, vad stor den är. Nu då? Vinka, Sammy. Det är så sjukt. Och så tar vi bild också. Där kan vi läcka mig i timmar. Inte så stor. Kom hit. Vi är PvP-ar. Vi får bit i det. Oj. Den ska visa sig. Oh my god. Den måste vara stor. Har den sparat? Så. Så. Vi byter ut den mot den. Okej, så här. Sen är problemet att vi har ju 8, men man har bara 4 i sitt PvP-lag. Och det är random vilka man får med, verkar det som. Vilket gör att det inte är säkert att T-Rexen får vara med i vår PvP här. Men så är det. Som ni kan se så är jag i SS Arcadia, rank 3, PvP 1022 poäng. Så jag har kört en hel del och tycker det är jätteroligt. Det är roligt att samla sina dinosaurier och sen slänga in dem i PvP. Att det är random gör att man inte riktigt kan maxa sitt lag, eller många måste ha många som man maxar. Och det gör ju att man inte kan kombinera på samma sätt, och det är lite synd tycker jag. Men nu kör vi, battle! Eller ska man bara ta ut 4 och så har man kvar dem som man vill ha kvar? Ja, jag vet inte om man kan det. Det var det jag tänkte pröva nu, men den vill inte riktigt. Jag vet inte om det går. Det är ju värt ett test. Oj, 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 håller batteriet på att ta slut. Nej, det går nu. Nu ska vi se vem vi får möta. Undan, hoppas att du får en Tyrannosaurus Rex. Sure. Det fick vi inte bara för det såklart. Det blir synd. Vi börjar med en snabb attacker. Det är en taktik jag kör ibland. Nu möter vi Velociraptor och då ser vi att hans är snabbare. Det ser vi på det gula här uppe. Vilket gör att den kommer slå för oss. Våra attacker, om man håller över attacken här så kommer vi se vad den gör. Den gör att de blir långsammare. Kör vi på den så det är perfekt. Kanske vi slår först nästa gång om vi överlever. Raptorn är jättebra. Men den är fortfarande snabbare än oss. Då får vi byta. Trycker man på swap-knappen så byter vi dinosaurier, men nu kommer han få ett gratislag på oss. Illa! Eller hur? Jag vet en gång, jag vet inte om jag är snabbare idag, men en gång bytte jag till en dinosaurie och jag fick fortfarande köra. Ja, om du är snabbare än motorn, tror jag det är man får göra det. Okej, då är jag snabbare. Men vi sa att ingen av mina var gula och därmed inte snabbare än raptorn. Men det slaget gör att den blir svagare. Denna gör bara extra skada. Den gör 1,5 gånger i skada. Överlev, tack. Vi har rustning på denna. Smack. Hej då, raptorn.
43 vinner helt enkelt. Oj, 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 det var en stor läskig sak. Den är dock bara level 2. Vilken då? Den heter något med T. Men om vi överlever 700 mot den, även om den var en level 2. Gör vi. Men sen kommer vi att dö. Så vi byter ut och så tar vi in den här som vi faktiskt låst upp innan. Ja, faktiskt. Ja, det minns jag. Ska vi se vad den kan göra? Den har tre attacker, vanlig impact, den sänker deras damage, så den vill vi nog använda trots fast han är snabbare, tar bort positiv effekt. Vi gör den. Vänta, vad sa du att den gjorde? Micken, den distracting, sänker hans attack. Ja, då är den bra. Men den första tar bort buffar, men det har han nog inga. Så det är ganska strategiskt detta spelet. Det har visst djup i PvP:n också, vilket är trevligt. 2-0, men vi har inte... Är det en T-Rex? Ja. Det ser ut som en T-Rex. Då betar vi in den som är snabbare. Utaraptor, min favorit än så länge i detta spelet. Som han one-shotade med sin raptor, sin T-Rex. Ja, det, vänta, ja, det är en T-Rex. Jag minns det från start. Oj, då ska vi se. Vi måste ju... det är bara att köra och hoppas att vi har tur och krittar här. Vi krittar inte. Båda är snabbare, jag tror den är mer skada. Nu måste vi ha supertur, krittar. Jag tror ändå inte vi har 1100. Den gör en bara. Den gör 1,5. Kom igen, krittar. Åh, men krittar hade vi nog vunnit. Så där har ni PvP i Jurassic World Alive. Eller JV Alive. Eller JV Alive. Kalla vad ni vill. Vill ni se mer filmer på kanalen så får ni gärna lämna en fet tumme upp. Så får ni gärna skriva en kommentar vad ni tycker om spelet. Så får ni gärna prenumerera om ni inte gör det. Sätta på notifieringar och allt sånt där. Trevligt om ni vill se mer här på kanalen. Så hörs vi här. Kanske med en Sami PvP-match om man hinner få ihop batterier. Annars kommer det i nästa episod om ni vill se mer. Mer JV Alive. Ha det bra. Ni är bäst.